Kämpar du för att gå ner i vikt och allt du gör har ingen effekt. Jag har något att säga dig, det är inte ditt fel. Det är din långsamma ämnesomsättningens fel. Stanna med mig till slutet av videon. Jag är säker på att jag kan hjälpa dig. Hej, mitt namn är Renata. Jag är en nutritionist. Varje dag får jag patienter med samma problem. Jag vet vad du lider, så jag bestämde mig för att komma hit för att hjälpa dig. Jag kommer att berätta allt om diatolin, så att du kan fatta det bästa beslutet, om du ska köpa det eller inte. Och jag kommer också att ge dig två mycket viktiga varningar så att du inte sätter din hälsa på spel och inte förlorar dina pengar. Det första du bör veta om diatolin är att de endast säljs på den officiella hemsidan. För att hjälpa dig har jag lämnat länken till den officiella hemsidan i beskrivningen av den här videon så att du inte slösar bort dina pengar genom att köpa på falska sidor och inte skadar din hälsa. Så du kanske undrar vad dietolin är och fungerar det verkligen? Och svaret är ja. Dietolin är en mycket effektiv viktminskningsprodukt som ger omedelbara och fördelaktiga resultat för användarens nuvarande tillstånd. Förutom att vara säkert och hälsosamt har detta tillskott en snabb verkningsstart som omvandlar fettceller till energi och möjliggör en minskning av kroppsfettprocenten. Genom att hjälpa användaren att snabbare gå in i Kettos möjliggör diatolin, en snabbare viktminskning och eliminering av överflödigt fett. En av de viktigaste funktionerna hos detta tillskott är att öka hastigheten med vilken kroppen förbränner bränsle för att producera energi, vilket bidrar till målet att förlora kroppsfett. Genom att förhindra fettansamling och bränna fettceller för att ge energi till systemet säkerställer diatolin ett balanserat och effektivt tillvägagångssätt. Förutom de fördelar som är relaterade till viktminskning främjar detta tillskott också bättre matsmältning och stärker immunförsvaret, vilket är avgörande i kampen mot skador orsakade av fria radikaler. Med detta bidrar diatolin till individens totala hälsa. Eftersom det är en av de bäst säljande produkterna har dietolin använts av tusentals människor över hela världen och ingen har klagat på biverkningar. Om du lider av lokaliserat fett, inte har någon livskvalitet på grund av din vikt, inte kan utföra dina dagliga aktiviteter utan att bli trött, har svårt att andas på grund av din vikt, inte kan bära dina favoritkläder eftersom de inte längre passar, låg självkänsla, har försökt gå ner i vikt och misslyckats eller inte känner dig önskad av din partner. Ta bara en kapsel på morgonen före frukost och ytterligare en kapsel på kvällen före middagen. Och du kommer snart att eliminera stagnerande kroppsfett, återställa din ämnesomsättning, minska aptit och hunger, förbättra humöret och välbefinnandet, lindra nervösa spänningar, förbättra sömnen. Börja få en mycket bättre livskvalitet och kunna utföra dina dagliga aktiviteter utan ansträngning. Eliminera överflödig vätska från kroppen. Börja se på dig själv i spegeln med mer kärlek. Din partner kommer att börja åtrå dig mer, ha en perfekt kurvig kropp och du kommer att må mycket bättre. Men var mycket försiktig, endast original dietolin kan ge alla dessa fördelar. Den höga efterfrågan på denna produkt har lett till att många förfalskningar har dykt upp, men original säljs endast på dess officiella hemsida. Förfalskade produkter fungerar inte bara inte och får dig att förlora pengar, utan de kan också sätta din hälsa i fara. Så för att hjälpa dig har jag lagt in länken till den officiella hemsidan i beskrivningen av den här videon. På så sätt kan du vara säker på att du får originalprodukten genom att klicka på länken i beskrivningen kommer du att omdirigeras till den officiella hemsidan och du kan göra din beställning. Om du fortfarande inte är säker på om du ska köpa den eller inte, erbjuder Diatolin en 30-dagars pengarna tillbaka-garanti. Om du inte gillar produkten av någon anledning kan du kontakta supporten för att få full återbetalning, så du har inget att förlora. Men skynda dig, tusentals människor runt om i världen upptäcker de fantastiska effekterna av diatolin och beställer upp till tre enheter åt gången. För att bibehålla produktens kvalitet tillverkas endast 2000 enheter diatolin per år. Det betyder att du kan få slut på dina, så skynda dig att köpa innan de tar slut. Kom ihåg att denna produkt endast säljs på den officiella hemsidan och länken till den officiella hemsidan finns i beskrivningen av denna video. Jag hoppas att denna video har hjälpt dig. Må du vara med Gud! Vi ses snart!